Det här är ju helt vanvittigt. Såg du någon av de där? Den där tar vi en av. Den dumde ner den här jäveln. Oj, oj. Det är stor. Det är med och legit. Det är med och legit. Det är det sjukaste jag upplevt. Det är fan inte småfisk heller, det är ju... Det är ju bara ett spörsmål om Katti, det kommer en jävla finen. Där ja. Det här är lätt dagens först. Ja, filmen tror jag. Ja, filmen. Det här är ju fullständig lol. Oj, se där. Det var hopp i överflata. Är det torsk i överflata? Är det torsk i överflata? Vi må köra dit. Det vi ser örn och vad i helvete. Det är plast som fan i överflata. Det är torsk. Det är torsk som hoppar. Ja, vi må bort dit med en gång. Ja, den där är nog en 15. Här, ta så show den off. Se! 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 Åh fy fan i helvete. Det här är nog av de mest latterliga jag har varit bort i. Dude, what? Check det här jävla ekolodden! Oj, se här! Den var ju helt under botten! Det är ju fan inte småfisk heller akkurat. Det torskfisket nu är ju helt sykt. Chickmate av torsk på Soroya. Tillslaget är sånt att jiggen flyger upp. Ja, men de är ju spinnvill, för vanligt så gör de ju frasen om de är längre ned. Och nu är de på... Se på det där! Det är helt sjukt! Det är en rätt under här, en hel lysen som är gigantisk. Jag vet inte om det var den som tog. Den dundrar ner den här jäveln. Så nu den var ju svärden här. Den var jo stor! Det var den där jag såg som var off. Och den nya jävla headlighten min, åh! För nå dritt! Det här är en vits. Det är en dålig... Åh! Vet du hur jag skvatt? Den var ju stor den nu. Åh, jävlig. Här må du bara selektera. Se där, se där, se där! Hans, ta den, ta den! Ta den där. Den här då, Hans! Här, rätt under båten då! Så här är det som... Åh, här, den är ju fan inte liten den heller, men... Se den där! Är det rätt under båten? Är den där inte på? Rätt fram! Nej, jag har inte chans, det är så mye... Åh! Tänk fan meg å dykke her! Det här är sjukt!
Vi må filme med den der også nå. Hvor er den kjører? Ja, den kjører da. Åh, helvete! Den var oppe og kjekk. Se på den her! Helvete småtorsk, du veier bare 25 kilo, stikk din gris! Du, det så tjukk, du har bare gått på det her! Ekkolen, stopp! To! Så du noen ut av de der? Ja. Men... Den der, ta den, Hans. Ja, den er ikke så. Den er ikke så? Ja, den er ikke det. Åh! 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 De prøvde å ta meg! De prøvde å ta... What the f***? Hva var det der? Hva var det der? Og nå er det en svære f*** her, og... Hva er det f***? Åh, s***, hvor jeg skal vatt! Åh, f***! Her, det er langs. Ok, den var bare jævla nært. Se her! Hva faen som skjer her? Det er faen ikke smart, det er helt bra. Hva er det? Nei, så kom du og tok. Der, Hans. Der. Åja, faen. Nei, den var bare jævla langt opp. Se her! Se her, her og... Dette er jo helt sprengt. Det er ikke litt smart. Nei, faen ikke dere. Fy faen! Jeg håper dette blir filmet. Hva faen? Den der tok jeg faen meg bare noen... Uff! Det er så jævla sjukt! Jævla! Satan, hvor vild den var den her! Snoring, eller? Det var en som kom bort og skulle ta av. Skulle ta tilslag også når det kom, men jeg tror jeg grønte det. Motherfucker! Den er garantert overfremme! Åh, jævlig li, du! Det må vi få en fint bilde av. Dette må vi få en fint bilde av, ja. Åh, satan! Dette må vi jo ta mål, da!